Perfekt grepparna det första åket. Så kom han ju ut med 100% självförtroende inför vad han ska göra här nu. Det är egentligen bara en gränsling eller en jättemiss som kan stoppa honom. Allt annat vore en supersensation. Vi har ju sett honom göra det här förut också. Bara kliva ut och öka på sin ledning. Han går på knock direkt. Ja, Hirscher, han vilar definitivt inte på honom, även om då han tappar några hundradelar mot Pantero. Nej, han åker ju som det här är ingenting för honom. Och här vet han ju att han har ju trots allt sekunden på sig. Och nu är bengalerna där, 1:20. Det här är verkligen spel mot ett mål. Hirscher, han levererar, han dominerar, han pulveriserar motståndet här i sladdning. Och oj, vad han...